Där borta är en ekorre. Åh, oh, den springer. Jävlar vad den springer snabbt. Kan man se den? Där sitter den. Sitter och chillar. Syns inte så bra. Kolla. Alltså de är så jävla söta. Jag får ofta frågan om hur jag gör mitt iskaffe. Så jag tänkte att nu kör vi en iskaffe tutorial. Och här ligger en hel katt. Först så använder jag såna här stevia-droppar. Och mina favoriter är vanilj och karamell. Men jag skulle rekommendera vaniljen mest. Jag har sett att de här finns på ICA Maxi. Men jag har köpt mina på Meds. Och där är de billigare också. Så jag kommer länka dem i beskrivningen. Men alltså, älskar de här. Det ger liksom bara lite sötma och lite smak. Men det innehåller liksom ingenting. Och de är väldigt dryga. Alltså en sån här håller hur länge som helst. Jag har haft dem här i 3 år. Och det är jättemycket kvar. Nu ska jag göra en liten blandning. Jag tog 3 droppar av karamell. Och så tar jag 3 droppar av vaniljen. Mellan 2 till 5 droppar är liksom lagom. Sen så har jag vanligt bryggkaffe. Det här är Zoegas Skånerost som jag har bryggt mycket av. Hällt upp i en liten flaska och har i kylskåpet. Eftersom jag dricker så mycket iskaffe så tycker jag det är lättast att göra så. Så behöver jag liksom inte brygga kaffe varje morgon. Typ så mycket. Här kan man ju bestämma lite själv hur mycket kaffesmak man vill ha och så. Alltså min mage är ganska känslig mot just kaffe. Så jag vill inte dricka allt för mycket för att då kommer jag bajsa på mig. Blanda runt detta. Is. Sen har vi ett måste. I kaffe. Alltså det är så gott. Så är det klart. Jätteenkelt. Och förr så gjorde jag så att jag bara använde i kaffe. Fyllde upp ett glas. Och sen så hade jag fryst kaffe. Som jag hade i. Som jag lät smälta. Och så hade jag inga stevia-droppar. Och det var också jättegott. Men. Alltså det här ger lite mer så här lyxig känsla. Man känner lite så här smak av karamellen och vaniljen. Och Det tar det till nästa nivå bara. Jag känner verkligen nu att jag har fått in jättebra rutiner. Några av de rutinerna som jag har nu har jag haft liksom i flera månader. Jag gjorde liksom inte dem så här exakt varje dag. För att eftersom jag pluggade då så var det inte alltid jag hann med. Och några dagar var jag liksom i skolan och så. Och då hann jag absolut inte med, alltså till exempel att ut och gå på morgonen hade jag inte kunnat göra när jag redan gick upp liksom 5:30 på morgonen för att jag bara skulle hinna ta mig till tåget. Då var jag inte särskilt intresserad av att liksom stiga upp typ 4:30 istället för att jag skulle hinna ut och gå också. Så några rutiner införde jag ju i början på december förra året när jag bestämde mig för att ta studieuppehåll. Och det är de jag liksom fortsätter med. Jag försöker vakna när Sebbe vaknar vid 7. Och jag har pratat om detta innan, men jag har ju väldigt svårt att gå upp på morgonen. Så oftast tar det ganska lång tid för mig att gå upp ur sängen. Typ en timme. Men istället för att liksom, som jag har sagt innan, att må dåligt över det, så bara jag accepterar att det är så och låter mig själv vara långsam på morgonen. Och sen efter det så går jag upp och gör min huvudvårdsrutin. Och för övrigt, min huvudvårdsrutin just nu fungerar så bra för mig. Alltså jag tycker verkligen att min hud har blivit så fin. Jag har inte alls lika mycket finnar mer. Men ibland vet man inte, ibland så blir man lurad. Så jag vill bara låta det gå en stund innan jag liksom rekommenderar den här produkten som jag som jag använder, som jag tycker har gjort väldigt stor skillnad. Men sen efter det äter frukost och sen går jag ut och går. Och jag har haft samma runda
hela januari. Men sen nu har jag ändrat på den lite, för att nu så går jag ju till den här backen och går istället. För att jag kände att jag, som jag sa i förra vloggen, att jag ville ha någonting som är lite mer pulshöjande liksom, och lite mer jobbigt än att bara liksom gå. Och det känns som en bra rutin liksom, så här. Jag kommer ut, får frisk luft, får motion, och sen är det liksom gjort för dagen, och så behöver jag inte tänka mer på det. Och sen en annan rutin som jag också har, som ni kommer märka sen, det är att jag mediterar på eftermiddagen. Så jag har ett alarm på 15, så mellan 15 och 15.30 så mediterar jag. Och jag tänker att jag kan prata mer om det sen när jag ska göra det. Det här året vill jag verkligen fokusera på att slappna av mer, ta det lugnt. Det finns så många hälsofördelar med att meditera. Och sen så har jag också så här inte haft rutiner i perioder, alltså när jag jobbat skift och sånt här, för att det går inte, för att då ändrar det sig hela tiden. Men det är ju någonting jag har kommit på under åren, är att jag, alltså min kropp klarar inte av det. Jag måste ha fasta rutiner för att må bra. Och det är också då jag liksom mår väldigt dåligt. Typ mina ADHD-symptom blir mycket mer synliga. Jag kan liksom inte så här hantera mina andra diagnoser på samma sätt. Till slut så blir jag liksom utbränd och utmattad om det pågår för lång, under en för lång period. Alltså det blir bara en väldigt dålig situation för mig. Så jag försöker liksom så här. Nu är det ju mycket lättare. Nu kan jag ha mina rutiner och liksom ingenting som stoppar mig från att ha dem. Och då mår jag ju väldigt bra. Men sen samtidigt så är det liksom, jag vet ju liksom om att jag kanske inte så här, det här kanske inte är sättet jag kan leva på hela mitt liv. Och samma sak om någon av er som tittar på det här och liksom, man kan inte, alltså, man har sitt jobb, man måste gå till sitt jobb, ni vet. Och man kanske jobbar i oregelbundna tider, och det förstör för en jättemycket liksom. Och man mår väldigt dåligt av det, men man har liksom inget val. Majoriteten av människor har inget val. Jag kan bli lite irriterad ibland när folk pratar om så här bara, ja, men du är själv den som bestämmer över din tillvaro, och du är den som gör dig själv frisk. Du har, det är du som har kontroll över ditt egna liv och bla bla bla. Men om vi ska vara helt ärliga, majoriteten av människor har inte det. Vi alla har liksom, vi alla måste jobba. Tyvärr så är det så vårt samhälle ser ut. Och då har liksom inte alla kontrollen över att bestämma över sitt egna liv och ha makten över sin egen hälsa. Då blir jag bara så himla arg att man då försöker lägga skulden på den personen att den mår dåligt. Jag tycker bara det är så himla konstigt, för att det är liksom, det är samhället som får personen att må dåligt, för att man inte tillåter den att existera som den är, och gör den sjukare än vad den behöver vara. Och jag vill liksom inte att man ska få den uppfattningen med att jag typ sitter här och bara, ja, gör de här grejerna och så kommer du må jättemycket bättre. Och alltså, för det är inte verklighet för alla att kunna bestämma exakt hur ens liv ska vara. Jag hoppas ni förstår vad jag menar. Men jag känner bara att jag måste säga något sånt, för att jag, alltså jag, ja, det känns så himla dubbelmoral att så här, att jag har haft de här känslorna innan, att ja, men det är lätt för dig att säga liksom, och sen att jag sitter och säger sådana saker nu utan att så här, adressa att alla kan inte leva så. Okej, så för att göra en förenklad version av typ det jag har sagt, för oftast när jag redigerar så såhär, man fattar inte det jag menar, och så, men om jag gör typ en förkortad variant av det jag försöker säga, är att rutiner är jätteviktigt för mig, särskilt på grund av liksom diagnoserna som jag har. Så det är väldigt viktigt med rutiner. Jag mår jättemycket bättre när jag har rutiner. Just nu är jag i en jätteprivilegierad sits där jag kan ha mina rutiner.
Men den sitsen vet jag att alla inte har, sitter i. Och jag vet att jag kommer troligtvis inte sitta i den här sitsen hela mitt liv. Och de här rutinerna är helt omöjliga att hålla om man exempelvis har ett skiftjobb. Eller om man jobbar i oregelbundna tider. Eller liknande. När jag har gjort det och inte kunnat ta de här rutinerna så mår jag jättemycket sämre. Och det bidrar jättemycket till att jag typ hamnar i depressioner och blir utmattad. Och jag tror nog att många kan relatera till det. Ska jag börja göra sådana här commentary, eller vad fan heter, videos där jag bara allt som är fel på vårt samhälle. Okej, jag har fått på mig lite kläder. Jag tog på mig den här, ska se om jag kan visa er. Den här ponchon. Alltså jag har inte haft den på så många år. Det här är inte ens min, den här har jag fan snutt av min mamma. Någon gång när jag bodde hemma och sen så har jag tagit med den och aldrig lämnat tillbaka den. Eftersom jag satt och pratade så himla länge när jag sminkade mig så är det faktiskt redan dags för mig att äta lunch. Och jag har faktiskt chili sin carne här. Jag och Sebbe var hos mina föräldrar och åt mat. Och Hebbe hade gjort chili sin carne. Eller Rogge, jag vet faktiskt inte vem som hade lagat det. Det var nog Hebbe. Så jag fick med mig det hem. Så jag gjorde bara lite ris. Och sen så fick jag även med mig sallad hem. Jag har sett en jättefin cykel i vår källare. Så jag tänkte att jag skulle sno den. Jag fick låna de här av Rogge. Det är så här. Om jag kan öppna den. Det är såna här till skruvdragaren. Så man kan liksom borra i metall. Här. Jag ska få upp det jävla låset. Om ni någonsin vill ha tips på hur man snor en cykel så fråga inte mig efter råd, för jag vet inte. Det här gick inte så bra. Alltså jag bröt borret på mitten. Det funkar inte överhuvudtaget. Så borra i låset, inte så lyckat. Alltså jag tror det bästa sättet hade varit om jag hade haft någon form av elektrisk såg. Så jag bara kunde såga upp skitet. Eller någon jävla bultsax. Så jag klippte upp det. Men jag har ingenting av det. Och jag frågade Rogge om han hade några verktyg jag kunde låna. Så då fick jag låna de här borren, men det funkar inte. Alltså så jävla typiskt. Jag vill kunna använda min cykel liksom. Och särskilt nu när vi liksom går mot vår och sommar. Då vill jag absolut ha min cykel. Alltså man kan ju liksom så här gå till en cykelaffär och bara. Skulle ni kunna ta upp det här låset? Det kommer de ju typ inte göra. De bara okej, ja. Var har du snutt den här cykeln? Alltså det tråkigaste är också att det är andra gången jag gjorde av med nyckeln. För först så tappade jag nyckeln när jag var på väg hem från jobbet. Och så kunde jag ju inte få upp min cykel, så fick jag liksom så här gå till jobbet och sånt. Sen så hittade jag ju nyckeln på mitt jobb. Och då hade jag köpt ett nytt lås. Alltså sånt man sätter runt om liksom. Som jag skulle använda istället och sluta använda det andra låset eftersom jag bara hade en nyckel. Men så var jag lite lat och gjorde inte det. Och sen så tappade jag ju nyckeln igen och har inte hittat den. Och Sebbe var irriterad på mig för att han bara, varför byter du inte bara låset? För det hade inte varit något problem då, för det var liksom 3 eller 4 nycklar till det låset. Och det hade varit så mycket lättare att få upp det, för det är bara ett sånt billigt skit man bara sätter runt om liksom. Det här är liksom det här riktiga låset som sitter fast i cykeln och... Men det som var positivt med den här historien, det var att när jag blev av med min nyckel då för andra gången. Eller jag har varit av med den flera gånger innan, men ni fattar.
då när jag letade efter den nyckeln den gången, då hittade jag mina AirPods som jag hade varit av med i flera månader. Så det var ju ändå positivt. Men jag vill gärna kunna använda cykeln. Min OCD är lite ledsen för att när jag flyttade den från krukan jag hade den i innan, eller vasen, så råkade jag bryta några av rötterna. Så liksom de skälkarna som tillhörde de rötterna som gick sönder, de skälkarna har ju självklart dött. Så jag fick klippa av lite och sen så var det så här en jättelång pinne. Med blommor på som så här har växt helt utan kontroll. Som jag klippte bort. Och men där är liksom knoppar på de andra skälkarna. Så förhoppningsvis så kommer det nya blommor där snart. Jag har ju verkligen märkt det att det enda sättet som jag kan få en orkidé att överleva på. Det är att ha dem helt i vatten. Och det är ganska fint att ha dem så i en vas så på bordet. Det ser liksom ut som att det är... en bukett med blommor liksom. Nu är klockan nästan 3. Så nu så ska jag göra min lilla meditation. Och jag tänkte berätta lite hur jag gör. Jag lägger mig liksom i soffan. Lägger mig ner. Jag har mina AirPods i. Och så brukar jag lyssna på antingen så här lugnande musik. Där är en podcast som jag har lyssnat lite på. Som jag inte kommer på vad den heter nu. Men det är typ så här någon som... typ berätta en historia och så är det massa så här lugnande musik i bakgrunden. Men mest så gillar jag att lyssna på så här lugnande musik och bara ligga ner och fokusera på min andning. Jag vet att det är många som gillar typ mindfulness och sånt här. Men jag blir bara jättestressad av mindfulness. Det har helt motsatt effekt på mig. Jag ligger typ bara och tänker så himla mycket på allt de säger. Typ så här, slappna av. I dina armar. Och då är det liksom så här: okej, hur gör man det? Och så typ tänker jag på det. Och sen så typ, tänk dig att du är på ett ställe där du känner dig lugn. Och då ligger jag bara ett ställe där jag känner mig lugn. Okej, vad är det? Är det där? Alltså så här, mina tankar bara så här springer iväg. Och jag blir liksom bara så här stressad på att jag typ behöver prestera på. Och alltså bara så här. Göra mindfulnessen. Så som jag sa så är det typ lugnande musik som funkar bäst för mig. Och på mobilen så sätter jag på det här står A-läget. Så att jag liksom inte får massa notiser och att mobilen lyser upp och sånt här för att det stör mig. Och så kör jag en halvtimme. Jag har ett alarm som ringer. Och så ska jag även stänga dörren till badrummet. För att jag håller på att tvätta. Och det ljudet är lite jobbigt. Alltså jag hade ju verkligen rekommenderat att ha så här hörlurar som är noise cancelling. Alltså det här är jättesvårt tycker jag. För att jag, min hjärna går i full varv. Alltså konstant hela tiden. Oavsett typ på dygnet. Jag har alltid en konversation med mig själv och typ 10 andra personer i mitt huvud. Det är 15 låtar som spelar samtidigt. Det är massa tankar. Det är massa, jag måste göra det här. Alltså mitt huvud stänger aldrig av sig. Så det här är jättesvårt. Man vill liksom inte spinna vidare på sina tankar när man så här ska meditera. Så det är jättesvårt. Men jag försöker att bara så här tänka på andas in, andas ut. Liksom säga det till mig själv. Bara tänka på hur jag andas och försöker lyssna liksom på musiken. Och så fort det liksom kommer upp en tanke så försöker jag liksom slå bort den. Och det är mycket lättare sagt än gjort. Men jag försöker i alla fall. Som jag sa innan så tycker jag att det här gör jättemycket. Jag får liksom ny energi när jag är färdig. Och det är liksom bara så här en skön avslappnande stund på dagen. Som jag tror att väldigt många
hade mått väldigt bra av. Och jag lyssnade på en podcast och ett avsnitt, jag tror det var om, jag tror det handlade om sömn. Eller så handlade det om meditation, jag vet inte riktigt. Men om jag kommer ihåg det så ska jag länka podcastavsnittet i beskrivningen. Men det var då jag liksom verkligen så här fick upp ögonen på att, men det här är något jag borde göra. Efter att ha hört på det, jag fick liksom så här ångest av att jag liksom inte slappnar av särskilt mycket och att jag inte sover så bra och såna här grejer. Så jag bara, alltså det här måste jag verkligen ta tag i och göra för att jag liksom ska må bra. Nu ska jag föröka min växt här. Den här ampeliljan har ju massa såna här bebisar som jag tänkte att jag skulle klippa av och sätta i vatten så att jag kan plantera dem sen så att jag har fler. För att jag vill ha såna här ute på balkongen sen. Och det här är också i såna här jättebra växt om man har katter. Den här är inte giftig. Och det är typ som kattgräs, bara att de här är jättemycket större. Ni ser hur mycket de har bitit här. De älskar att äta på den här. En, två, fyra, sex. Jag har faktiskt en här som jag har satt så här i en liten bok med hjälp av tejp. Jag har även elefantöra här. Men den här har fått rötter, så den här hade jag kunnat plantera. Men alltså tips, spara så här gamla bokar bara. Nu kommer jag använda bara genomskinlig tejp. Bara för att sätta så här på burken så att inte hela växten liksom åker ner i vattnet, utan att det bara är den här lilla delen. För att om hela växten liksom är i vatten så kommer den ruttna. Och så är det bara till att fylla på med vatten. Sebbe har kommit hem nu. Han kom faktiskt hem lite tidigare idag. Men vi ska äta middag. Här har vi... Oj, där har jag spilt något. Gryta. Akta kroppen, Siri. Det är en gryta som är gjord på lök, broccoli, paprika, tofu. Och sen så har jag haft i vatten och i mat. Jag har faktiskt skrivit receptet. Eller vad jag har använt och hur jag har gjort på min Instagram. Alltså vi kan inte hitta fjärrkontrollen till tvn. Så det blir att äta vid datorn. Vi kan ändå inte se på kuva. Vad händer med ljuset? Nej, så vi kan ändå inte se på tv. Vi får se om vi hittar någon annan dag. Så här innan jag ska gå och lägga mig så försöker jag alltid få gjort lite saker. Till exempel hänga in tvätten och sånt om det behövs. Jag försöker ta disken. Alltså jag är så dålig på att ta disken. Det är verkligen, alltså jag tycker det är så jävla tråkigt. Sen något som ni säkert vet är att jag har min lilla hudvårdsrutin.
på kvällen. Alltså det är så lite kvar i denna. Det är så här, varje kväll jag tar av den så är det, så tänker jag att det här är sista användningen. För att det kommer knappt ut någonting när jag pumpar. Så här har vi min lilla kvällsfika, 2 knäckebröd med ost. Något jag började med för ett tag sedan, det är att jag läser på kvällarna. Och det är verkligen ett jättebra sätt att så här varva ner på kvällen innan man ska somna. Jag har hunnit läsa en bok, jag har påbörjat en ny. Bridget Jones Baby, dagboken. Den här var inte så jättekul. Alltså jag kan tänka mig att den här varit roligare om jag hade läst den på engelska. Men på svenska så blev det bara så här. Alltså det blev inte roligt. Jag viker sidorna i mina böcker. Herregud, ett brott. Men jag har lite kvar i alla fall. Men jag tänker att det får vara allt för dagens vlogg. Jag hoppas verkligen att ni har tyckt om den. Så ses vi i nästa video på min kanal. Hejdå!